Softies FFS. Jag bara ser så min uppkoppling inte dummar sig, så jag måste springa iväg och byta, för jag chansar på att mitt barn har funkar idag. Det gör det säkert. Ja, det var imorgon. Åh, herregud. Det var bra. Så ingen tur. Hör du ingen skillnad på micken nu då? Nej, jag hör ingen skillnad. Nej. Det är ingen alls. Ah, vad dåligt. Ja, du vet att... Men å andra sidan så kostade de hörlurarna mycket pengar. Men var det de trådlösa eller nej? Nej, det här var med tråd, med USB och med analoga på samma kabel liksom. Om man får välja vad man vill. Whippet ringde nyss upp mig från en annan dator med en... Vad heter det? Med hörlurar. Headset-mick. Och det, ja. Han låter exakt likadant som den här micken. Ja. Då kanske man ska köra med dem istället. Ja. Ja, ibland när man inte vill ha micken rakt framför fejat liksom. Ja, visst. Då har jag micken... Ja, nu har jag micken ganska lågt ner här. Men... Vad är det för... Clips. Clips. Ja, men vad heter headsetet? Alltså, vadå? Var det så här in-ear? On-ear, ja. Men vad är det som är clips då? Clips, hörlurarna. Heter de det, eller? Alltså, nej, alltså för... märket heter Clips. Har du aldrig hört talas om hi-fi-märket Clips? Nej. Okej, jag trodde du tyckte om hi-fi. Ja, men inte det. Okej! Okay. Nej, men jag trodde att du menade att det var Clips som du klipsade fast i tröjan. Nej, Clips heter märket, alltså hi-fi-märket. Never mind! Välkommen till streamen allihopa! Vi ska inte behöva sitta här och lyssna på oss när vi diskuterar Hi-fi-märken. Oh, shit, så mycket folk det var online. IH52, Claudia, ska vi se, Sverigetjejen, Plutten. Afrofarfar är här, hej på dig. Och en jäkla massa mer folk. Jag bara byta här så det inte står börja klockan 8, för då är det redan börja. Drog du ut en tweet precis, eller? Ja. Du twittrade alltså? Ja. Nice. Fundera på att göra samma sak. Men det kan ju ni som sitter i chatten göra. Dra ut lite på Twitter och lite Instagram och säga att vi är online nu. Så att folk... Yes! Och ska vi se om vi har någon bra låt här. Jag drog på en så jäkla bra låt. Surface heter den. Mm-hmm. Mm, det är från Monster Cat. Aha. Awesome! Så vad säger du? Ska vi... I'm so fat. Va? I'm so excited. I'm so fancy. Hej! Ja, du var inte online. Det var därför jag inte hittade dig. Gick och tittade mellan träden. Du kunde inte kolla på tabben. Nej, men jag antog ju bara att du var här. Nej, det står inte att jag spelar Heroes of the Storm. Om du uppdaterar din webbläsare så står det nog Minecraft med Softies FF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 
Så står det nog Minecraft. Minecraft! Står det nog då. Borde göra. Du, vad ska vi göra då? Vi ska! Och Jinx, om du kollar på detta, det här är ingen tävling. Ingen 16 minuters tävling. Hur fan lyckas man på 16 minuter? Det måste ju vara någon fusk. Jag kan ju tänka mig att kanske att det var fler än en. Ja. De hade en seed så att de spånade på strongholdet eller visste vart det var. Ja, jag menar, du måste bara leta upp det där. Bara hitta en enderman för det första. Eller vänta så att det blir natt så att du kan få tag på... Eller ja, hitta en enderman och få en enderpearl. Mm, exakt. Det tar ju tid. Det vi ska göra i denna... Träffade han dig precis? Japp. Jag skrev i chatten. Det vi ska göra i... Ska man heja i alla chatten? Nej, jag spammar lite i chatten. Okej. Det vi ska göra i den här streamen... Mm. Nej, jag snusar... ja, nikotinfritt faktiskt. Jag kan visa den här. Oniko. Det är helt utan nikotin. En gång i tiden så snusade jag för fullt. Men det gör jag inte längre. Nu jag körde bara... också Oniko ett tag. Mm. Och sen kan jag på de lite hårdare grejerna. Nu är det bara Oniko har varit i 2 år. Eller ja, jag har inte snusat Oniko i 2 år. Men ibland så blir det så här, nu skulle jag vilja känna att nu vill jag ha en snus. Liksom. Ja, jag då kanske ska börja med det igen. För det tycker jag du ska göra. Det är rätt gott där. Ja, 2 år har det hållit på nu. Så att, det just det, Nedder, man behöver Blaze också. Skriver FIA 02. Det behöver man, det behöver man. Oh nej, gud, det tänkte inte jag på när vi sa att vi skulle göra detta. Att vi måste hitta ett jäkla fort också. Det måste vi göra, herregud vad folk det var här. Det är 838 personer sitter och tittar. Nice. Och hej till er.
Hej till er! Ska vi hugga lite trä kanske? Ja, glöm nu inte, när ni är inne, när ni sticker, det första vi säger, glöm nu inte att trycka på följ så får ni ett lite sån notis nästa gång vi går online. Mm, exakt. Oh, getting wood. Vad kör du för trä? Jag kör ek. Ek, ska jag köra björk då eller för att du ska ha lite... Ja, jag tycker att det är rätt jobbigt. Nu står det... Okej, nu... Vad sa du? Det... Nej, jag bara skojar, det är inte alls 838 som tittar. Det är 2100! Vad fan ska jag kolla fel? Woo! Du, oj, jäkla vad folk! Ja, det vart du lite chockad. Ja, nu fick jag gåshud. Om du vill ha slow mode så... Vad fan är... Kan inte mina moderatorer sätta in slow mode? Jo. Ja. Det kan de göra. Varför gör de inte det då? Oh, jag vet inte. Skit det! Nu kanske inte vågar. Det får de göra om du vill. Det är de som är moderatorerna. Det är därför jag... Du, jag tror fan att jag kan sätta slow mode. Jo, det kan du. Nej, jag var dålig tror jag. Du hittar inte alternativet eller? Jo, men jag klickar i den. Och så blir den unboxad så fort jag klickar i den. Du, du har också säkert blivit utloggad igen. Ja, det skulle vara helt typiskt. Ni kan sätta dit slow mode själva ifall ni känner att det krävs. Jag hinner inte ens se vad som står i chatten. Så att det kan är vara det en... Pass? Det kan vara en... Jag vet inte vad jag har... Jo, jag läser chatten, jag lovar. Men jag vill inte sitta och bryta Whippet när han pratar med och svarar på frågor. Du har inga moderatorer. Det har du inte. Men det borde jag ha, både Afrofarten här och... Wow! Jag har inget svärd! Sätt ut en sappling. Wow! Välkommen Music Lime! Du får göra... Jag måste göra ett svärd som jag kan... Du får göra ett svärd. Jag får göra det, jag gör det direkt. Ifall det blir någon mer. Jag har ju massa moderatorer i chatten, fast snackar ni om. Det är bara att köra liksom. Har du? Ja. Jag har bara två. Hallå Alice! Hallis och Alejon! Alejon! Lalalalalala! Tilde tjejen tänkte jag säga, men Sveriges tjejen. Tilde tjejen! Ja, take an inventory, nice! Jag gör ett direkt där ifall. Och ett svärd, in case of. Japp, in case of sub. Ska du berätta vad vi ska göra? Vi har redan berättat en gång och det var på YouTube, men det kanske inte alla har fått med sig det. Hallå Jim28, vi ska... komma till End och döda draken. Vi ska komma till End och döda draken och så ska vi göra det så fort som möjligt. Fast så fort som möjligt är ju väldigt... Fan, vad gör du? Jag hämtar gräver du rakt ner? Tänk om det var lava precis där då. Ja, men det hade jag hört. Okej. Tycker du inte att vi ska... Hi-fi-lurar! Ska jag... Hi-fi-lurar? Ja, på mitt wifi har jag hi-fi. Ska jag ta och fixa lite mat och eventuellt en säng eller två? Medan du håller på och gräver... Jag tycker det låter som att du håller på att fixa mat just nu. Jag hörde... Iu! Jaha, det är kaninen. Ja. Det är kaninen. Det är kanin som stryker med. Kan jag få... Har du sten? Jag skulle behöva svärd. Skitsaksam. Jag tar ett träsvärd. Because I'm so OP. OP whip it. Tja, la, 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 la. OP whip it. Okej, jag tar och vart tog alla kaniner vägen? Det var massor här när vi startade världen. Han droppade inget, är det inte? Jag trodde det var droppigt på de här äklarna. Och vadå? Kaninerna, att de skulle droppa... Nej, de dogade. Vadå, kom det ingenting? Det kom ingenting. Det kom ett stycke XP. Oj, men var det en bebis? Oj. Det kanske var här en vit kanin med röda ögon. Oj. Nej, det här var nog en bebis, tror jag. Mm-hmm. Kom här. Nu fick jag ett skinn. Nice! Ett rabbit-hide. Ett stycke rabbit-hide. De kan man ju ha varit skinn av. Är du helt arg? Pilsingen över mig. Vad sa du? Är du helt arg nu? Ja, jag är helt bergkvist-arg. Vad heter det? Vad heter han inte? Kjell Bergkvist-arg. Ja, så bergkvist-arg? Ja. Det här var en barn. Ett barn. Ja, de behöver du inte döda. Okej. Okay. Nu dödade jag den i alla fall. Nu satte jag... Hej barnen. Ugnen på en av våra workbenchar. Mm. Very good. Jag försöker leta efter får så att vi kan få ett par sängar så vi kan kontrollera den här tiden på dygnet. Och jag hittar något helt annat. Jag hittar ett chasm. Du är så skön softis. Som vi kan. Okej! Tack så bra, tack så bra! Det tar jag som en redig komplimang skulle du veta. Okej. Vilket jag... bör göra.
Borde man skriva topic typ Döda Drakens Dream? Jag döpte min till Start to the End. Start to the End? Ja. Det potmuster där med emojis, det är så att Whippet ska göra dem åt mig. Han åtog det på sig. Och sen sa jag, hur mycket vill du ha för det? Nej, men det gör jag gratis, sa han. Ja. Men jag får inga. Jag glöm bort att har du ens gett mig vad du vill ha? Ja, det har jag. Okej, jag skrev en lista i Skype åt dig. Du bara, jag fixar det. Okej, okay, var det när jag var på jobbet eller? Nej, jag vet inte. Förmodligen. Den där Skypen går löst när jag är på jobbet alltså. Aha. Så att det är på gång, men det har, jag vet vad som ska vara där och så. Är du säker på att du vet? Oh, jävla vilken mördarkanin jag hittar. Stor. Ja, sådana har inte jag sett den. Vart? Ja, det hade han. Du vet att det finns sådana va? Nej, det gör det inte. Jo. Nej. Jo. Ni i Whippets chatt. Om ni vet att jag faktiskt säger sanningen nu. Berätta för Whippet att det faktiskt finns mördarkaniner. Nej, men i Minecraft? Ja! Okej! Okay. Jag skojar inte! Skoja med min doja! Du, jag hittar faktiskt inte ett enda får. Nej, men... Skit i dem, jag behöver... Mat! Men jag hittar inget får, sa jag ju. Kan du göra en... Men du kan väl äta kaniner? Kan du göra en ung till? Ja, men jag... Okej, okay, jag kan göra en ung till. Men jag menar, ja, vi kan äta kaniner. Men jag menar, vi måste ju ha sängar. Som nu till exempel. Ja, måste vi inte. Vi skulle kunna... Så det är helt sinnessjukt vad mycket folk det är. Ja, det är helt crazy. Ja, jag blir i extas. Du blir icke deprimerat. Nej, jag blir icke deprimerat. Jag blir icke så deprimerat. Som Figgen skulle ha sagt kanske. Icke. Du kanske kan ta ut logsen ur ugnen förresten. Jag tänkte jag gör massa charcoal så vi kan fackla, men jag hittar kol här. Ja, jag hittar också kolen. Så du kan nog ta ut dem så slipper vi elda upp dem. Okej. Okay. Jag håller på och förlorar all mat jag har på grund av att jag springer och hoppar alltid. Jag har ingen mat kvar. Ja, Killer Bunny finns i Minecraft. Det finns Killer Bunnies. Ni behöver inte säga att det finns. Det finns. Det finns. De är jätteovanliga. Jag har inte sett någon än. Men de attackerar dig. Aha. Jaha, men de ser ut som vanliga. Det kommer jag faktiskt inte ihåg. Om jag ska vara ärlig. Nej, jag vet inte som sagt. Nu har jag 3 stycken kaniner. Det är mina kaniner. Det är någon som ska rapportera mig till Stefan Löfven ifall jag inte dödar kaniner. Okej. Nu är ju problemet att jag vet inte vem det är. Nej, det kan vara ett problem. Jag tror att det har... Okej. Jag var 3 block upp i luften och bara plupp, sprängdes i bitar. Hejdå! Jag gjorde precis torches. Ja, det var det jag också höll på att göra. För att vi skulle sätta ut överallt och spåna saker. Men, never mind. A creeper flew around my room. Vart tog alla pinnar vägen jag gjorde? Oh, shit. Då gick sönder. Eller, där ligger en ull. Nej, det var ingen ull. Nej, det ligger... Men, det var ju deodorite. Dorant. Deodorant. Deodorid. Stefan är vår statsminister. Jaha, så intresserad är jag. Ja, yes. Var inte det någon så här Olof Palme? Ja, det var det en gång i tiden. Men, nej, men var inte det han Flintskallen som var vår statsminister? Reinfeldt. Just det, så heter han. Ja, det var ett tag sedan. Men vad hände med honom då? Han är borta, eller han är inte borta, men han är inte statsminister längre. Här kommer bild, och jäklar vad ful han var. Okej! Okay. Jag hoppas att han sitter och kollar på detta nu. Inte för att jag tror att han gör det. Men hans barn kanske gör det så han hör. Åh, taskigt det. Okej. Nej, men alltså, vadå? När... Äpple! När vart han statsminister? Och varför vart han det? Tag sedan nu. Har du någon sten kvar? Ja. 3 stycken. Min yxa försvann. Vill du ha någon mat, eller? För jag kan... Jag kan fixa. Ja, men nu har jag ju... Ja, nu har du fullt liv, ja. Ja. För att du är dålig. Nej, utan för att jag ville ge publiken lite lyse. Ah, hej Lin 575. Allt toppen. Kan du elda upp den där? Oh. Hej Karo. Hej, hej. Hello. Så. Vad behöver jag? Vi behöver järn. Vet du vad, jag skiter i det här nu. Jag hittar ingen får när det är mörkt här ändå, så jag sticker ner i underjorden. Kanin! Men du, vart tog hålet vägen? Hålet som du grävde.
Det är ju satt jag igen. Det gjorde jag. Ja. Det kände du att det var... Haha! Kaninröv! Då bygger jag ett nytt håll då, helt enkelt. 2432 pers! It's so crazy! It's so crazy! Ah, kan du döda den här åtminstone? Ja. Eller bara låta han vara liksom. Inte låta han vara med det. Kan du döda han eller bara låta han vara? Inte låta han vara bara. Jo, ni får jättegärna tweeta ut streamen ifall ni känner för det. Twitter och Instagram. Så kanske det blir ännu mer pers. Yes. Nu är det ju så att jag tänkte ju lotta ut en mus. Oh my god, idag? No, nu ska du ta det lugnt. Ja, nej, jag menar det, för du har väl inget lottsystem idag, det funkar ju inte. Det ska finnas ett på Hitbox. Okej. Okay. Jag vet inte hur man gör. Nej. Men, i alla fall, jag kommer att lotta ut en... Ska du göra något vettigt eller? Kan du sätta ut facklor? Ja, vänta. Yes, tack. Ska vi se om jag kan... En racer! Kan jag visa den här? Så där ser den ut, så. Där. En sån. Ska jag låta ut? Det är inte bra att visa racer när man har green screen. Det bara nej, på den. Det blir dåligt. Jag har hört den genomskinligt. Det blir bland subscribers. Mm. Som subscribar på Hitbox, inte på YouTube. Ah. Förstår jag. Ja. Så att jag vet inte om det blir den här gången. Det kanske blir nästa gång. Yeah. Bara för att jag vill nog gärna skriva det i, eller säga det i informationsvideon. Så att folk vet om det. Absolut, det låter som en annars kan det kännas orättvist. Idé. Ja, det kan så att folk bara, nej men jag typ, jag kanske inte kan eller jag prioriterar en annan stream den här gången. Och så vet de inte om det, så blir de ledsna. De blir lite ledsen i ögat. Jag vill ha en mus, säger Jim28. Och ja. Vad menar han? Okay. Det kostar för övrigt 5 euro i månaden att subscriba. Ja, Softy Streamer, han finns på www. Han finns... Ah! Järn! Akimoto Shighito! Jag tar den. Han finns på hitbox.tv/softisffs. Och mig hittar ni på... Åh, det är grått här! ...hitch.tv/quizwhipit. Det ja, står också i YouTube-videon som vi släppte precis idag. För övrigt, över 2500 som tittar nu, så jag är helt sinnesrubbad här. Ja, inte bli för nervös nu. Inte gå dö typ av en creeper eller så. Nej! Jag ser fortfarande fram emot att få slå rekordet på 3,5. Ja, det tar vi nästa gång. Ja. Alltså, jag skrev till Whippet förut i Skype innan vi började att jag räknar med 800 till 1000 pers. Mm. Och så kommer det 2500, så att... It's a crazy! Men det var rätt många som har sett det videon också, va? Ja, det var ju typ 8000. Mm. Men ändå... Det är ju typ en fjärdedel. Minst. Ja, men det brukar inte komma så stor procent. Nej. Musen kostar 1200 spänn ungefär. Kostar Bosse det? Bosse Epic, Bosse Naga Chroma. Bosse full. Kostar det. Oj, den är faktiskt rätt dyr. Vad mycket iron jag har här då? Mhm. Jag har 2. Nej men alltså det är iron överallt. Kan vi ta och smälta den skiten? Nej. Nej, det går inte. Nej, då blir det ingenting mer idag. Så att, hejdå! Hejdå! När lottar ut vinnaren av musen? Det gör jag i en stream. Mm. Jag antar att du gick åt andra hållet, Bosse. Nu ser du mitt namn. Du hör eventuellt mig. Där är du. Tar du all min iron nu? Åh, ditt snusk. Nå, det var en där. Okej. Okay. Då... Mitt tempo, den heter Extrafy X... Vad heter det? XG... Nu ska vi se vad det står där. Det heter... Extrafy! XG1-R. Jag behöver lite kol innan jag smälter upp all... Innan jag smälter upp all järn. Give it to me, baby. Jaha! Sås. Och potatis. Så här, jag är ju helt från mig. Jag vet inte riktigt hur jag ska... Hallå, piercingen. Har du hittat en multistream-grej? Ja, det är ju nice. Vad var det den hette? Jag glömmer alltid bort det. Hur stänger man av slow-mo? Det kan inte du göra. Jag vet inte. Det enda sätt... Det är bara jag och moddarna som kan stänga av slow-mo. Och vill du inte vara...
Är det på 300 sekunder? Det kan det väl inte vara? 600 sekunder va? Nej, nej, det kan det inte vara. Eller? Jo, det var det. Det är 10 minuter. Det kan ju inte ha 300 sekunder, det är för mycket. Vi tar 60 sekunder. Per en minut, ja, okej. Okay. Ja. För det är det va? 60 sekunder. Så, om man inte vill bli påverkad av slow mode så är det enda sättet att subscriba. Du missade järn i taket här, Bosse. Gjorde jag? Yes. Du ska inte vara sån. 3, 4 stycken. 6. Det är en på 1000 att en killer rabbit spånar den som skriver här. Jaha, men det är lite som... Där, VG Streams. Fan vad det är. Tack, Pilsingen. Just det, så var det hette. Där var det järn också. Nice. Hittar du mer? Jag hittade en creeper där förut också, men jag vet inte vart han tagit vägen. Behöver vi... Headbrock funkar ju inte emot slow mode. Behöver vi guld till någonting? Hur gör du så att inte ditt tempo låter? Jo, jag har en dynamisk mus. Höll jag på att säga. Utan jag har en dynamisk mic. Börjar på det samma ord, rätt bokstav. Dynamisk mic och sen har jag dragit på expandern på mixern så att det drar ner såna ljud. Och så har jag dragit ner equalizern där på de frekvenserna som tangentbordet låter på. Så att den ska låta ännu mindre så det hörs inte alls. Om PewDiePie ser på detta nu så har du lite tips och tricks. Ja, du behöver nog lära dig lite grann. Hur du inte ska låta som en bitch när du skriker. Bitch! Jo, förra gången. Yes. Så kommer du ihåg att det lät konstigt när jag streamade. Ska jag komma ihåg det? Ja, det var när då den där kvällen när jag bara körde, det var typ 50 personer som tittade när det var... Ja, ja. Ja, jag hade glömt att dra igång min ljudmaskin. Ja, nice. Såg efteråt sen, så det var inte så konstigt att det lät udda. Du, jag antar att vi ska ha en chanta shit, så att jag tar med mig lite... Ja. Yes. Lapis här. Alla flickor gillar softis. Okej, okay, nice! Nice! Hur blir man en subscriber? Man klickar på subscribe. Du, en sak bara. Ja. Ska vi ta, när vi har sådär lite halvt mycket i inventoriet, ska vi sticka tillbaka och lämna det då, kanske? Ja, jag har ingen mat. Jag vet inte vart jag är. Jag tar någon grotta rakt upp här bara nu. Oj, shit. Men du, ja. Vart kommer vi ifrån? Ja, det är skit. Jag går bara rakt upp typ. Här är en creeper. Jag har en... Vad jag har för dator, allting står under streamen. Oh, ni vill se det. Sånt. I found it. I found it, boy. Jo, men just det. Jag hade ju järn här uppe. Jag kan inte bara lämna det. Nej. Om det är någon som har problem förresten, jag säger det, för det är ingen som har skrivit det. Men om det är någon som har problem att se och den laggar och så kan jag alltid dra ner kvaliteten. Så. Mm. What are the perks? Ja, one of the perks of being partnererad. Packad. Packad. Nej. Åsna. Packarera. Packad. Du! Ja! Jag tar med lite skit här och så sticker jag upp. Ja. Det känns inte som att vi ska ha någon sorts bas här nere ändå. Nej, vi behöver mat också. Det var det jag skulle göra. Just det. Sängar. Tack så mycket. Just det. Det är så lätt hänt att man bara blir galen här nere i gruvan. Gruvgalen. Man får tunnelseende. Det får man definitivt. Fan vad musmattan luktar juice. Chris, var det någon som skrek? Juice? Ja, han skrev det. Jim. Jaha. Vad har vi gjort med juice med det? Eller vadå? Jag vet inte. Har du gjort någonting med juice? Nej, det var nog hans musmatta som luktade juice. Tror jag. Jaha, du menar så. Softis, varför så poppis? Jag har inte en aning om jag ska vara ärlig. Jag vet inte. Någonting har jag gjort rätt i alla fall, gissar jag på. Potta? Vad menar du? Potta? Potta? Hittar du någon järn, eller? Jag har järn, jag är på väg upp nu. Bra, då tänker jag göra med lite basic tools av järn här. Så att man har det liksom. Eller? Ja. Yes, bra. Yes. En spade. Ja, ja, ja! Why not? Jag ska sticka och se ifall jag hittar... Åh, jag hittar en ros. Det funkar inte som mat. Nej. Spelar någon roll ifall vi gör något sånt här, så här landmark som man hittar hit sen, eller? Nej. Du tänker en kobberpelare rakt upp. Ja, fackla på. Ja, det tänker jag. Ja. Och sen typ... Men är det slow mode 90 sekunder igen? Men vem är det som... Ändra inte slow moden.
Ni som gör det. Den ska vara på 60, det blir bra. Det regnar här. Regnar det? Uppe alltså. Utomhus. Har jag stängt av det ljudet? Nej. Det är en kanin uppe i trädet. Han står längst upp i trädet. Säger han... du euro eller euro? Jag säger euro, för det där heter. Han står och kigar på det liksom. Vad står han och kigar på det för? Nej, det vet jag inte. Det är ingen i hela världen som kan få mig att tro att det uttalas euro. Euro. Då heter Europa i så fall, och det gör det inte. Vad har du för cords? Jag? Mm. Ja, men Bosse gick... Ah, du gick inte tunneln upp, nej. Nej. Minus 200, 264. Hänger du med där, eller? Ja. Yes. Jag är på ulljakt. Jag har två matar kvar. Du har två matar. Du har två hungerbarer kvar. Ja. Jag tror inte... Jag har en gris här, så att jag fixar biffen. Eller ja. Kotletten blir ju då, men... har du ätit upp den där som låg i ugnarna? Det kanske jag har gjort, ja. Men nu fick jag två kotletter här så att... det är ingen fara. Pappa fixar. Jag hittade ett par grisar till här, typ. Ja, det låg här. Jag kunde äta. Två stycken. Jag vet att jag måste äta, men jag hade ingen mat. Hade låg det kanin, eller? Ja, två stycken kaniner. Åh, nice. I forgot them. Det var väldigt bra av mig. Ja, väldigt snällt. Softis, mina katter heter Softis och tanten. Åh, nice. På riktigt? Eller hittar du på det? Nu fixar vi lite. Men, Så. Du, jag tror att vi hamnar på en ö eller någonting. Jaha. Eller motsvarande. Det var en som undrar vad UFO och Figgen tycker att du och jag gör videos ihop. Jag tror inte att de bryr sig. Nej, varför skulle de göra det? Och varför skulle de göra det? Vi är ju inte ihop. Nej. Så att... Så att... Det är inte så det funkar på YouTubes. Nej. Det är det inte. Jag tror fan vi är på... Vi är på nös. Jaha. Vem kom på oss av flickan? Det var någon som kom på det för typ 70 år sedan eller någonting, skulle jag tro. Ja, faktiskt, säkerligen. Det är svinigt gammalt. Guld! Ja, jag lagt lite guld. Jag vet inte riktigt om vi behöver ett någonting. Varför har du lagt två ugnar där i? Det är för jag gjorde dem där nere. Aha! Satte jag liksom inte ut dem. Kom hit, kaninen! Jag fixar mat här till oss. Jag vet inte riktigt... Ja, det tycker jag du är helt rätt. Jag håller på att gira upp mig lite här så jag kan bli ännu mer awesome. Overpower. Där är våran kobbelspelare. Jag tror fan vi är på nu, alltså. Det här känns lite lustigt, men okej. Okay. Har du gått runt, eller? Nej, men på väg runt nu. Ska vi se hur... Då är det inte så jäkla bra om jag dödar alla djur, tror jag. Vi kan ju alltid ta en båt och förflytta oss. Yes. Det är vi nog illa tvungna att göra om vi ska hitta den där... Den kan om, inte vi har, om inte vi har jättetur och att den... Ändportalen är mitt på en ö då. Ja. Men den gråa och den svarta? Den svarta mår bra, men den gråa sprang bort i torsdag så ute någonstans om den inte är död. Så det vet jag inte hur det går. Vad sa du? Har den sprungit bort? I torsdags. Den smet det... ut när jag öppnade dörren och sen försvann den. Men den borde väl känna dofter och skit? Ja, det kan, antingen har den blivit påkörd, fryser ihjäl, hittar inte hem, eller blir vi ivägkörd av de andra 700 katterna som bor här på området. Okej, är det så kallt fortfarande att den verkligen fryser ihjäl? Det känns inte som att det är så kallt. Va? Det är ju en kattunge. Ja. Han är 5 månader, han är jätteliten. Han är som en hamster. Ja, det är sant. Varför smet han för? Han hade precis blivit könsmogen. Jaha, okej. Så att, ja, jag tror att det var därför. Men han är ju för liten för att vara ute. Han har ju aldrig varit ute förut. Wow. Här var det ett hål. Så jag har blivit med på massa Facebook-forum och skrivit ut där och frågat efter. När jag har polisen jag har sagt till och det kommer annons i tidningen. Och... Massa saker med andra ord. Ja, herregud. Mat, ja. Just det, så var det. Jo, jag vet att han i Jönssonligan sa flickan. Det var där jag hörde det för första gången. Jag vet inte, behöver vi pumpa första Jönssonligan. Det var ett par 300 stycken här. Det kan ju vara trevligt att ha det i kanske i end. Ett par 300 stycken. Det var rätt många i alla fall. I end kan det vara trevligt. Ja, det kan det vara. Vi kan ju sätta dit några snälla snögubbar också. Åh, det ska vi göra. Det är svinbra ju. Jo. Det ska vi absolut göra. Då måste vi ha snö också.
Ja, F3 plus B är hitboxen. Inte du, C. Och jag tror fan inte att vi kommer hitta det här, för att nu har jag snart gått runt den här...